I Sverige läggs årligen 5-8% av BNP på indirekta och direkta kostnader av psykisk ohälsa, och väntetiderna inom vården för en första utredning är ofta väldigt långa. Vi hoppas kunna hitta människor tidigt i vårdkedjan, i Sverige och internationellt, och underlätta flödet till klinisk vård. Jag heter Mamdouh Halawa och är vd och grundare för Seeds, en plattform som hjälper människor att bygga meningsfulla vanor. Vi vill kunna erbjuda en skalbar och preventiv åtgärd för att få människor att komma i kontakt med hälsorelaterade vanor. Terapi skulle kunna effektiviseras, vårdflödet minskas och produktiviteten på arbetsplatser ökas. Jag utöver att bara skapa fler trevliga stunder för människor som är nog så mycket värt. Det största vi brottas med just nu är balansgången mellan det mer glädjefyllda, intuitiva och spelifierade i vår plattform och de jobbigare och långsammare terapeutiska elementen. Det här är något som vi tror är nyckeln för lösningens breda implementering, att få till den balansgången. Vi har nu en första version av produkten klar. Den finslipar vi nu baserat på användardata. Min dröm är att detta är den huvudsakliga vaneskaparplattformen internationellt. Jag ser även att produkten har breddats och innehåller fler lösningar. Samtidigt så är vi en integrerad klinisk lösning i själva vårdapparaten för att underlätta exempelvis uppgiftsarbete för psykologer. Det mest spännande är att ta något från idéstadiet och manifestera det i verkligheten. När idén får sitt eget liv och utvecklas till ett bolag och blir mer och mer komplex. Det är en oerhört häftig känsla att vara med om. Jag vill se vart jag kan ta detta och var idén liksom tar slut.